Där är det. Ja, nu är ni boys, nu är vi på Main Street. Inget på student då. Tror nog kanske inte det ändå. Man har jävla läckra skor i alla fall. Typ de här var ju stenhård. Det var inte så mycket butik för oss, tror jag. Några fräna skor i alla fall. Ja. Vad ska vi leta efter då? Ja. Sprit! Sprit! Vi går in här och pharmacy. Köpa läkarsprit. Då jävlar blir det drag i alla fall. Men nu är vi inne på det berömda Primark som alla säger så jävla bra. Köpa den här bara. Men då, då hittar man inte det. Nej, vad fan. Det är ingen byxor här. Det är bara... Fan, det ska inte hänga någonting på krokarna. Nej, fan. Det är för jävla skit. Luren drejer i det här då. Skit Primark. Vad står det där? Ludvig Andersson. Ja. Han är ju favoriten. Köp en hatt. Ja visst. Där såg ju mindre bra ut. Bona på för skål. Ja, då ska du ska snut jävel här uppe. Snälla, ta på den sån där. Du är bättre nu, sa du ju. Men alltså på denna bilden så är det ju magret och sånt. Vad fan? Inte... Ja, nu gör de ju igen. Ja. Så får Ludde få vara Chewbacca. Han låter så då. Primark-betyg? Billigt. 3,5 av 5. Ja, då så. Vad är det här då? Vad säger du? Startar rockmusik så springer du upp på den här ett par gånger. Vi går på fel sida faktiskt. Ska vi hitta på nu då? Nej, fan var vi är. Inte heller. Nej, där är slottet ju. Där är ett café om vi ska käka eller dricka kaffe.
smakar mer? Christian Bookshop. Åh jävlar. Då får jag allting gratis. Jävla otur. Gillar att man inte har typ markerat övningsstället. Ja, där är grönt, där går man. Så enkelt är det bara. Aj, aj, aj. Och här är min lilla bokhandel. Var det det vi skulle ha till förfesten eller vad sa du? Ja. Jag tror nog vi kommer trivas här ganska bra ändå. Ja. Nackdelen just nu är att vi har ingen aning vart fan vi är. Nej. Vi ska hemåt men vi gick lite på annan gång. Vi är den enda som har varit för dem. Filip med GPS och spelar Pokémon istället. Går det då? Ja, kör. Han har mycket bättre Pokémon. Han får sopstryk. Sopa. Bara level 14 och... Ja, vi hittar ännu mer whisky. Samma grejer. Och du hittar IPA. Ja. Ja, det är lycklig. Ja. Jag är när vi är nöjd med stan idag. Vi har lite whiskybutiker och det är som är viktigaste. Jag har druckit kaffe har också gjort. Och så måste vi hinna hem innan det här jävla skitvädret kommer då. Vilka farliga jävla moln den där då. Ja, stygga jävla moln. Fast nu ska vi till Lidl. Vad var det? Hitta något att ha. Hitta något gott att tugga på till ölen ikväll. Hann inte jag långt innan det började regna så vi fick ta skydd inne på Tesco. Köp lite groggvirke och sprit istället. Om de har sprit här, det är det som frågan. Hur lång nöjd? Kalla så. Är detta tonic, tror ni? Lemonad. Lemonad? Det är ju dietlemonad för fan. Ja. Ingen är som är på diet. Ja, fan har en liten nötter. De säger att det regnar hela tiden i Skottland, men vad fan. Ja, de måste ljuga. Ja. Det är skitfint ute nu. Det regnar inte nu. Ja, fast det regnar ju på dagen där när vi skulle tillbaka. Ja, men inte nu. Nej. Fan, folk ljuger hela jävla tiden. Ja. Ja, vi tog ju så hem helskinnen i alla fall. Drack någon bira. Så nu ska vi ut och käka på, vad fan var det? Var det tredje bästa då? 33. Ja, här kom det bil. Det låg 33 av 1780 tror jag då. Fy fan. Ja, visst är det då. Det är helt okej. Ja, det är säkert svindyrt. Kommer få betala allt man äger. Det var 7-rätters. Ja, det är fint. Får vi se vad de bjuder på för mat. Jag fick torsk. Filip. En stek. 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 Och du köper på fullmage. Ja. Vad tyckte du om maten då, boys? Trevligt. Trevligt. Ja. En upplevelse. Ja, du som käkar jag bara fullmage. Fullmage skål. Ja. Whisky fick vi i alla fall. Det var jävligt gott. Tre olika. Jag körde 12 år. Gura 10 år. Och jag fick en 16 år. Ron Swansons favorit. Ja, någon jävla skådespelare hade någon favorit whisky som var där. Och då är det hur många Kenta fick din? 4 av 5 Kenta. Tjena! Nej, min 4 av 5 Kenta. 4 av 5 Kenta. Och min fick 4 av 5 Kenta. Ja, riktigt bra alltså. Vilken var då bäst? Om alla får samma, vilken är bäst? Hello, my name is Gordon. And I am pretty. Om med Ludvigs välvalda ord så kan jag säga att nu ska vi stänga ner den här kameran och ska vi supa oss riktigt jävla redlös. Hej då!
Så jävla säkert.